Då ska vi se. Då sitter vi i en Ford 7610 för lite provkörning. Går igenom alla standardfunktioner just nu som frontlastare och belysning. Utrustad med en Ålelastare med Åle 3-fäste och tredje funktion. Mekaniskt redskapslås. Det är en ganska smidig traktor men ligger väl ändå på ungefär 100 hästkrafter. Har ju en växelserie med hög, låg och back. På ena spaken och så 1-4 på den andra synkade spaken. Överlag en trevlig maskin. All el i genomgången, så fläktar fungerar, belysning fungerar och även servad. Har ju en har ju två dubbelverkande hydrauluttag bak. Och så både hitchkrok och jordbruksdrag. Och fint i motorn här när man ger lite gas. Ska vi se hur servon agerar. Ja, väldigt enkel servo. Står på tomgång och fungerar jättebra. Och även hitchkroken faller ner fint med spärren där funkar som allt som det ska. Traktorn har kraftuttag med 540 varv. Testkörning. Så finns det även en elektrisk snabbväxel på växelspaken som även den är fungerande. Ser du när växlar ner? Inga problem. Det finns även då indikering på instrumentpanelen här när lyser en sköldpadda ovanför ratten när du är inne i lågväxel. Så trean och fyrans växel ligger långt ut till höger. Så det är ganska långt ifrån. Och där går det.
högväxeln, det är precis som man kan. Så fint synkad på det med. Bromsarna tar även de väldigt bra. Cirka 8400 timmar, men väldigt trevlig traktor överlag. Sätter åldern hel och fin inne i hytten. Finns ju tecken på slitage och lite rost och så, men fin i hytten, i taket, liksom inga vattenfläckar, och själva klädseln har väl krympt något, men hel och fin gummimatta och överlag fin i lacken, ingen ommålning på den. Finns lite rost och så på skärmar, men alla elfunktioner och alla funktioner överlag fungerar på den. Problem med synkringar eller så. Fungerande fyrhjulsdrift. En trevlig traktor, perfekt för det mindre jordbruket eller om man har en hästgård eller liknande och behöver uppgradera sig från fyrhjuling eller kanske inte har något alls.